Det såg ju väldigt... Ja, kämpa nu sista biten. Ja, stången kommer upp och säger domarna. Godkänt, 3-0. Då ska vi se vad domarna säger. Domarna tycker. Och domarna tycker. Kom igen nu! Stopp! Hej! Kom igen! Kom igen!
såg lätt ut i alla fall. Kom igen! Här har du, kom igen! Kom den och domarna tycker. Kom igen nu!